So. Ja! Det är fan dags alltså. Oh, jävlar. Hey guys, we're going live straight away. Hello, yep. Don't forget your recordings. Lovely, man. Lovely. Thank you for the heads up. Smak B split. Fåll två spås. Det är B-voice. Det är B-voice. En mer. Nice! Hjälp! Jag kan inte. En tunnel. Är det? Två tyck. En mitt. Här ute, mitt. Här ute. Dog mitt. Nice! Utan vad? Ett hoppe. Förbi nu. Nice! Fett bra! Fett bra, boys. King för det, alltså. Mark, Mike, Lils. Nice runda. Galols. Vi kanske har samma strat. Ja, vi gör det. Det här är fett bra, alltså. Nail B. Jag tror det. Smok B, kom med. Nice! Fick dubbel. Låt mig ta nästa. Jag är vit, alltså. De skopar. Jag är T-spawn, boys. Ser ingen mitt. En ute. Ett inne, båda. Båda. En är toppen. Fant. Fant och backlad, har jag. Kan vi flasha som blivit backlad? Jag har inte. En är 10. Jag kan. Jag flashar en. Vad sa ni? Ett toppen. Jag flashar igen. Backlad, backlad. Boom. Nice! We got him. We got him. We got him. Duk CT! What the fuck? We got him. Bra fucking halva, nice. Bra, helt okej halva, så vi tar och kör pickan ändå. Nej, jag kan köpa en digel. Lowering. Det hade sugit, alltså. Man såg din blick där, alltså. Ja, för att det var ju liksom, det går inte att resätta på mitt bajs. Alltså, det hade varit lite tilt. Glöm inte köpa för det där. Det var köpt ett kit. Ja, ja. Varför har jag kit? Nej, jag vet inte, nice. Ja, den tyckte det fett, eller? Åh, oh, nej. Ah, vi har två kits. Ja, det är nice, alltså. Vi deffar. Ja, men vi får bara... Ja, köp du alls! Ja, köp du alls! Så tar jag ett par också. Nej, jag kan ta den fula. Ja, nice, nice. Vi kör tre duels. Måste vara kul, boy! Det här, Nico, bör ta den. Hopp upp, hopp upp! Hopp upp, jag håller han, Jag håller nice! Nice, akta B nu, ifall han vill bejta. Ännu B. Smokar han, springer in. Haddad, han är full, full. En dog. Första! Dog. Nice! Akta i sete, akta i sete. Jag är bakom. Jag tror inte han är det, jag tror han är... Jag kommer skriva. Bara var. Akta i smoken, bro. Han kan vara spawned, tror jag. Ta honom. Duel kids! Ja, alltså duels. Ja, vänta en sek. Korta också. Ja, långa kort. Nice, det. En lång. Nice! Scout, håll nice. Jag lägger flash bakom dig! Hej, lång. Ser vi att komma måla kort här? Han är långa. Linus har peak. Han har bangen. Oh, boys, jag är förbi. Åh, då lägger. Kom på. Det lägger säkert. Nice! Jag försöker linjen. Jag då. En till på rollen. Nice! Lång. Och en i CT. Två. Lång CT. Libba. Nice. Lilla små kommer, bror. Jag håller bakom mig kort. Nice, Niklas. Ute Libba. Bakom skocken här. Båda långt. En. Yep. Bästa nu. En igenom. Båda. Nice! Stay in offside nu. Gjut. Fattar lite inside. Låt mig spela. Ja, du alltså. Och Kev. Ja, elefantöron. Ska jag köra right hand då? Det har du fan alltså. Kan du kasta vidare USB-en, Linus, du har eller? Det är live deal, det är live. Ja, nej, det vill jag inte. Nej, det är 20 voice. Starring. Nu skriver jag fan HF oss. Måste vara lite kul här. Va? Back window. Flashar han. Som wide där. Jag ljuger. Kommer och smakar länk. De wide mid, på CV, close boys. Kolla toppen. Kolla toppen, akta B, splitta. Jaha, mollo, akta B. Är du kärna? Mollo, CV. Molla, CV. Två mid. Mitt i mid. Jag är close, CV. Yep. Jag kan bara fan rota, de såg över. Som wide där. Jag ljuger. Smak topp länk. Två smokes. Och en team mollo, ja, det hade jag. Yep. Kom med tickets. Niko i länk med AK. En AS. Det är tre små. Hus och default. Default! Oh, Apex! Balk! Han kan droppa side! De har en AV. De ligger, boys. Hoppa igenom smoken när de plantar.
Nice, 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 jag bara står här. Oh my god. Nej. Oj, bästa bra runda. Exakt så boys. Hej. Hallå, har jag bra krigfil eller? Ja. Ja, du har. Ja, ja. Here comes. Oh my god. Dog mitt. Det var han. 3-3. Jag kit. Yep. Och folk. Jag kommer gå lång boys. Yep. Är det? Är det? Vi är dubbla vi kort där. Ja. Jag ligger lätt för. Mm, gör det. Har vi för lång? Stor lång. En till. En till. En till lång. Sight. Sight är lång. Nej, nice. Det är så lång. Han kan ta av. Inget. Nej! Det är bäst! Vad fan gjorde syr? Det är väck alltså! What's the score? Time? What's the time? ET. What's the score? A minute left, guys. Not what? Not 30 seconds? Can we rewind when it's 30 seconds? Can we get... Oh, well, though, can Linus rejoin the Discord call? His camera's broken. Yeah, man. Yeah, he hid it. He was so mad, he hid it. Who? Yeah, I was fuming, bro. Okay, you're not fuming. Fumes, bro. Don't let them fumes get your head messed up. I was fuming. Don't let it get in your head, man. Just like keep mega on going. Mad. Alltså, oavsett vad som händer i livet, låt det aldrig komma i huvudet på dig. Jag kommer gå in slope här, en slope dog. Nice, nice. Ja. En till. Jag går på sig. Ljud, ljud, ljud. Vi låter vi sätta mig. Ja, men ljud. Tyst. Det är jag. Nice. Why attack hit den här råta, eller djungan. Nice. Nice. Hampus. Vi widear sätta. Hus, hus, hus. Han var sjuk! Han var sjuk! Han gick inte på alltså! Han var sjuk! Okej, boys, just det här! Vi har faktiskt torskat alla av dem! Jag har aug! Jag har aug ketchup, boys! Det är tatt. En kloss, en kloss! Jag stannar till. Jag pickar, jag pickar. Färs, genom! Genom, färs! Två till nu! En till! Dugg! Till! Pika, pika, pika! Dugg! En kvar! En default! Default över! Flash över, flash över där! Jag pickar för den! Jag pickar! Jag håller mig! Håll höger. Nej! Sjuk runda! Kring Linus! Jävla sjuk runda alltså! Alltså Linus, alltså. Sitter du på... Vilken maskin! Hallå, det är real life boys. Ja, viktigt real life. Alltså, kan du kolla kniven eller? Ja, ska du kolla? Om man dör kniven under... Alltså, kebabrullar. Vi kör G2 kebabrullar. Vi kör kebabrullar med extra vitlök så ska jag göra dig. G2 kebabas. Det är något som ska skriva, vi ställer oss alla på ett avsnitt. Vi kör ju deras strött, vi har fått en sugarbullet. Ja just det, och kolla, då kommer gå alltså rakt in, så slice, slice, stab alltså. Ja exakt, exakt. Ja men stabba till mig då, där var jag i råtta. Här, här bak, här bak, bak! Och sen, nu skriver pussis någon, någon skriver pussis. Ja jag gör det. Hampus gör det. Skriv alltså. Där. Den är fått slice, slice, stab alltså. Inget trades här. Ta er grabb alltså. Nej, vi såg det. Det här är min grabb. Det här är min grabb. Vill vi inte dra slice? Nej, han är min grabb. Han är min grabb. Middle är min. Han är stabbad. Nej, nej, nej. Ja! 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 Record Blast Inferno versus Big Cox. Han reminded inte, jag sa att han skulle remind oss. Hey, what's he, how long? Man får hålla i handen, 45 seconds, I was just about to remind you about recordings. Lovely. Yeah, yeah, Plucky was like flaming it. You, what's he, just you know. Yeah, maybe you should find him. He has yeah. A lot of Greek money anyways. Yeah, next time you on land I can hold him, you can hit, you know. Yeah. Punch him in the stomach. I'll remember that. Lovely. What the lovely. Fuck? Lovely. Nice. Boosta dig. Vi kör, vi kör. Vi tar. Jag smukade hus. Då rydde man mig. Nice. Bomb, bomb, jag drar. Nice, stämmer. Nice! En till, tog ut bomben. En kort. Då rushar mannen. Bang, alla bang, bomben. Flasha bakom dig, Antus! Bomb! Ut hus, ut hus! Yes. På oss. Aima kort. Nice! Snyggt, Debe! Sjukt, Debe, asså. Fett bra, Debe.